Om det är så att ni måste lämna lägenheten, hur tänker ni göra med katterna då? Vi kommer inte lämna dem levande. Hej och välkommen till Greenpeace film om greenwashing. Eller som vi också kallar den, om inte Preem får bygga ut så kommer din katt att dö. Jag heter Gustav och jag är innerstadsbo och jobbar som miljömupp på Greenpeace. Men jag är inte bara verklighetsfrånvänd hipster från Majorna, utan jag är också ARU-certifierad och har suttit som expert i regeringens utredning om det nya reklamlandskapet. Så även om jag kommer vara en av de första som stryker med när zombieapokalypsen kommer, så kan jag en del om marknadsföringslagen. Ni vet, den som Preem bryter mot för att öka sina chanser att de ska få bygga ut sitt raffinaderi och öka sina utsläpp av koldioxid med 1 miljon ton. 1 miljon ton koldioxid! Det är ju i strid med Sveriges klimatlag och internationella Parisavtalet och precis tvärt emot vad den här lilla dumskallen vill. Hur kan Preem vilja något sådant? Ja, det logiska svaret på det är ju att Preem vill fortsätta tillverka fossila bränslen blandat med lite tallolja och slakteriavfall. För det är ju vad Preem gör. Preem har ju ingen fabrik som tillverkar solceller eller elbilar eller ekologisk veganyoghurt som är den där jag äter. Utan de har raffinaderier och bensinstationer och man kan ju anta att de vill fortsätta tjäna pengar på det. Problemet med argumentet vi vill expandera förnybart utan att dra ner på det fossila, ja, det är att det är lite svårt att få med sig politiker och allmänheten på att det ska vara skäl nog till att undantas från klimatlagen. Så därför måste Preem få sin expansion att handla om något annat. Så Preem spenderar därför miljontals kronor på att få dig att tro att deras expansion handlar om att rädda den svenska landsbygden. Eller att du och den här fina lilla familjen kan fortsätta flyga utan ångest. Eller att om du säger nej till den här utbyggnaden, ja, då säger du nej till forskning som kan rädda klimatet, planeten och Sveriges konkurrenskraft. Och säger du nej så handlar du dessutom i kategorin riktigt korkade personer som säger saker som: kan man inte bara gräva ner oljan igen? Och värst av allt, säger du nej, kommer kanske din katt att dö. Vi kommer inte lämna dem levande. Och det vill du väl inte? Och varför skulle du ens vilja säga nej med tanke på att Preems vd är lite av en miljöaktivist själv? Preem har ett stort ansvar och en viktig roll i omvandlingen mot ett hållbart samhälle. Han är inte rädd för att se sanningen i vitögat om att råoljan har ingen framtid. Och han kämpar jättehårt för att Preem ska vara fossilfria och koldioxidneutrala. Sen vill ju Petrochem inte binda sig vid några sådana löften, men skit i det. In med någon folkkär. Gunde Svan! Skogen är fantastisk. Kul att du ställer upp, Gunde. Stort tack. Och så sponsrar vi det smältande Vasaloppet. Vi visar en fin skog. Avledningsmanöver. Trägrenen har en mun. Ja, typ så funkar greenwashing. Men får Preem verkligen göra så här? Nej, det får de inte. Annonserna och reklamfilmerna som tagits upp i den här filmen, det är några av de skolboksexempel på greenwashing-reklam. Och den bryter mot marknadsföringslagen och internationella handelskammarens riktlinjer. Den här annonsen till exempel, den har påståenden som inte backas upp av några siffror eller undersökningar. Och den här annonsen, den handlar om att Preem kanske kommer lyckas blanda i 30% förnybart i flygbränslet om 10 år. Så det här är en vilseledande rubrik och det är faktiskt inte okej. Utan då måste du avliva dem. Ja. Och den här reklamfilmen, den spelar på människors rädslor och det är faktiskt inte heller tillåtet enligt marknadsföringslagen. Totalt har vi på Greenpeace hittat mängder av överträdelser i Preems stora påverkanskampanj. Preem är notoriska greenwashare och vi kräver att konsumentombudsmannen Cecilia Tisell agerar och startar ett tillsyningsärende mot Preem nu. Preems greenwashing skadar konkurrensen på marknaden och är dessutom ett hot mot demokratiska processer, människor och miljön. Och du? Inga katter kommer skadas av vad du säger emot när Preem greenwashar. Tell you what, friends. If nobody comes down and buys a car for me in the next hour, I'm gonna club this baby seal! That's right! I'm gonna club this seal to make a better deal! No, I'll...